Nu ska Lasse Kronér leda Allsång, orden om Pernilla Wahlgren, lika förbannat. Lasse Kronér håller inte tillbaka om Pernilla Wahlgren. Det är fulla muggar för programledaren Lasse Kronér, 61. Det erkänner han själv i en intervju med Expressen, bara veckor innan inspelningen av Diggiloo. Lasse Kronér leder ny Allsång. Han hinner nämligen knappt sitta ner innan det är dags för nästa uppdrag, den nya satsningen Lasse på slottet. Då blir jag slottsherre på Tjolöholms slott kan man säga. Där kommer jag göra allsångskvällar hela sommaren är tanken. Det blir någon slags folklig festival med både sång och humor som ryms under en allsångsförpackning. Uppdraget passar som handen i handsken för Lasse, som vid flera tillfällen tackat nej till att leda SVT:s Allsång på Skansen. Självklart att de ringt. Istället vill han göra något nytt, något eget, som nu resulterat i Lasse på slottet. Det är självklart att de ringt mig från både Skansen och Liseberg liksom, det kan inte komma som en chock för dig direkt. Jag kan ju varenda låt i världen och är en ganska folklig programledare. Dessutom har jag hållit på med musik sedan jag var spermier, så det är självklart. Men lika förbannat var mitt svar, nej, för jag ville göra min grej som jag nu får möjlighet till, förklarar han i intervjun med Expressen. Lasse Kronérs ord om Pernilla Wahlgren. Han menar att han aldrig har velat ta efter eller gå i någons fotspår, även om han anser att både Pernilla Wahlgren och Lotta Engberg gör sina jobb med bravur. Jag älskar både Pernilla och Lotta. Det är två fantastiskt duktiga och kompetenta personer och artister. Jag känner båda jätteväl, och de är skitbra på vad de gör. Men detta är något annat.